Okej, då ska du få berätta här. Ni ställer ut här på mässan Skigo. Vad gör ni? Vi jobbar med en vallakonfektion och kläder. Egentligen en sammanhängande linje av allt som har med längdskidor att göra. Förutom då längdskidor, skor och bindningar. Då måste man utgå ifrån att det går riktigt bra för er. Det går riktigt bra, och med den vinter som har varit i den här vintern så kan vi inte säga något annat. Och det började väl nästan redan med förra vintern, va, som grundlade det här? Ja, vi har väl inom 3-årsperiod egentligen bara stegrat egentligen rätt upp. Så att, det går väldigt, väldigt bra. Är det hela också outdoor-tänket som finns hos folk att ha blivit en lyxgrej att man ska motionera och ut och röra på sig? Ja, vi satt ju och pratade om det där igår. Att det har ju vänt helt. Det är ingen tunnstämpel att åka längdskidor längre, utan det har blivit en liten coolhetsstämpel. Så att det är fränt att åka längdskidor. Så att det är det också, tror jag, har gjort väldigt mycket att vi säljer mer och mer. Var kommer den här coolheten ifrån då? Jag tror ju att de framgångar vi har med både Hellner och Kalla, och sen har vi ju Daniel Rickardsson. Sen har vi ju alltså på den norska sidan, Northug och så. Så att jag tror att deras framgångar egentligen, och att det visas mer i tv, har gjort det. Är det en trend som är här för att hålla i sig också? Det tror jag. Och om snön håller i sig så tror jag verkligen att det kommer gå rätt upp för de flesta som håller på med längdskydd. Om man ser på Vallaträsket då, det vill man nästan säga att det är som jag som är motionärsåkare. Vad är trenderna där? Ja, egentligen, vi har ju haft ett tänk då där vi kör allting svart och vitt. Alla kan tänka svart och vitt, även de färgblinda. Vi kör ett tänk svart och vitt, och då är det glid som är vitt och då är ett fäste som är svart. Så att hittar du en svart produkt på våran del då har den med fäste att göra. Så att även för en motionär som inte är så inbiten kan kanske lära sig lite snabbare. Sen mässan här då, hur har det varit för er? Ja, vi har haft väldigt mycket folk i mässan, väldigt mycket positivt över dels våran klädkollektion och sen nästan allt. Det är väldigt positivt, väldigt mycket intressant